Det är dags för ännu ett avsnitt av Nils Prylar och jag står här på Tekniska museet. Den nya utställningen 100 innovationer med världens häftigaste vägg bakom mig. Däremot så har jag ingen Nils här som vanligt. Ja, det är vi som är i Stockholm med klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Ja, jag kommer. Nils, varför är vi här ute? Jo, vi är på taket av Tekniska museet. Du ser hela Stockholm bakom här. Alla master och kyrktorn och alltihopa. Men det viktiga av allting egentligen är att jag står här med en mobiltelefon. Det är NMT450, alltså den fantastiska uppfinning och innovation och systemtänkande som är enastående. Det här kom 1 oktober 1981. Då var Televerket operatör och då gällde det att få liksom hela världen att tillverka terminaler till Televerket som operatör, alltså på NMT450. Den har gjorts av Panasonic. Och det kuliga med att stå på taket är att nätet då, när det inte fanns så många såna här, och de kostade 35 000 kronor styck 1981, mycket pengar, det var att nätet var Nackamasterna, som du ser där borta. Och det var Järnamasten, det var Bålstamasten, det var liksom nätverk. Du kopplade upp dig så otroligt långt, och det är därför de här strålar lite mycket. De måste vara kraftiga. Därför hade man dem helst i bilen. Men så ville folk liksom ha dem, ta ut dem ur bilen också. Och då är det egentligen bara ett stort batteri. Men det här blev en sån gränslös framgång. Istället för att sälja några 10 000 sålde man 500 000. Och det är det som gör Mitterrand och Kohl, alltså Frankrike och Tyskland, under 80-talet avundsjuka på Sverige. Att vi har hittat på en konsumentprodukt som kostar 35 000 kronor. Och det är då som de liksom sätter, vi ska göra någonting europeiskt av det här. Och bildar Grupp Special Mobil, GSM. Som är det mest framgångsrika industriprojekt som unionen har haft någonsin. Eller hur? Säg något annat. Nej, det finns inte. Utan det här är liksom det enda samarbetet i Europa som har slagit världen med häpnad. Det säljs mer GSM än det föds barn i världen. Det går inte att avsluta bättre än så. Och så skyller vi på fransmännen för att NMT inte fick klara sig. Kanon, tack så mycket Nils.